Hej, vem är du? Jag heter Christian Forsén och jag är forskare i subatomär fysik och det betyder att jag är intresserad av väldigt, väldigt små saker, saker som är mindre än atomer. Och vad är forskning för dig då? Så forskning för mig är att ta reda på så mycket vi kan om världen som vi bor i och vårt universum, varför vi gör som vi gör och hur vi kan göra det bästa möjliga av världen vi bor i. Vad gillade du på högstadiet? Ja, det måste jag faktiskt säga att det jag gillade mest på högstadiet var nog sport och tjejer. Bra grejer att gilla. När blev du intresserad av forskning då? Ja, det har jag faktiskt frågat mig själv ganska många gånger. Jag hade aldrig planerat att bli forskare förrän jag plötsligt satt på en doktorandtjänst och var på en väg som jag inte kunde stoppa längre. Så alla val jag gjorde var egentligen för att kunna bli vad som helst i framtiden. Jag sköt upp det här valet vad jag skulle bli och plötsligt så satt jag där och blev doktor i subatomär fysik. Varför är det viktigt att forska då? Ja, jag tycker faktiskt att det låter lite storslaget, men jag tycker att det är lite grann av mänsklighetens uppgift faktiskt. Vi kan inte låta bli att ställa frågor om världen som vi lever i. Så jag tycker att vi måste forska. Tack.